sen och jag var 10 år och blev övervakad, visad och lärd. Vid 15 år var jag en del av ett gäng där ingen någonsin tänkte för sig. Men nu är det dags, jag ska göra mig fri och bli mig själv. Nu är leken förbi, nu vill jag ha ett liv för mig. Jag vill se mig runt och lära mig om världen. Se vad kärlek är och vad jag, bara vad jag. Nu vill jag se vad livet handlar om, och det är så lite jag har förstått. Jag anar nog hur otrygg världen kan vara, men var och en ska pröva för sig. Och nu är det dags, jag ska göra mig fri och bli mig själv. Nu är leken förbi, nu vill jag.